41. Undersök med hjälp av begreppet lutning om punkterna. Vi kallar den här för A. Vi ska ha penna. Här är A. Här är B. Här är C. Så. KAB måste vara lika med. KAC lika med. KBC. De ska vara lika allihopa. Och hur man hittar K då? K är lika med y sub 2 minus y sub 1 dividerat med x sub 2 minus x sub 1. Okej? Så har vi först nu då. Kan vi leta efter K, A, B. Så har vi y-värde först. Så har vi 12. 12 minus 6. Och sen minus 1. Så det här har vi den negativ 4. Så har vi 6 dividerat med negativ 1. Så negativ negativ blir positiv. Så minus 1 plus 4 är 3. Så har vi 2. Och sen vi har K. AC så vi. Så AC. I först. Så har vi 6 minus 0. Sen x igen. Negativ 4. Så tar vi negativ 7. Det lika med 6 dividerat med. Negativ 4 plus 7 är 3. Det är det 2 också. Den sista. KBC. BC. Så har vi i först 12 minus 0. Dividerat med negativ 1 minus negativ 7. Så har vi 12 dividerat med negativ 1. Och därmed 7 så är det 6. Det är också 2. Så ser ni att de är likadana. Då ligger de i samma. De ligger allihopa alla punkter i rätt linje.